Tjenare, välkommen till ännu en ny video. Idag blir det lite abborrfiske och gäddfiske parallellt. Och jag ska fiska med Gustav. Han är alltså tillbaka här igen. Oh. Hur länge sedan var du fiskade egentligen? Ja, oh, det var ett halvår. Mm, det är ett halvår för länge. Du har inte ens fått fisk i åren. Nej. Så nu blir det ändring på det. Ja, dags att köra. Härligt. Nummer ett på dagen. Årets första för dig. Ja, det är ändå helt okej. Vad tror du som är proffs att den här väger typ 3? Ja, kan det vara en 3 kilos. Ja, det är ändå inte mikro, vill du en puss? Nej. Det får du göra. Ja, jag fixar. Härligt, liten gädda här. Så här konstig nos på den, han var lite halvful. Skapligt underbett, men han högg väldigt hårt i alla fall och bjöd på en skön fight. Tog på en liten jigg, förväntade mig att få en abborre, men det blev en sån här istället. Men det är lika kul det, nästan. Härligt, en lite bättre borre, kanske väger uppåt 6 hektar på en bra dag. Och idag är en bra dag, så den är någonstans ganska tjock också. Skulle säga att den kan vara lite romstinn den här, det är väl snart lek för de här abborrarna. Härligt att få lite fisk, ett av vårets första pass och några av vårets absolut första abborrar också. Ja du Gustav, nu är det dags för lunch. Mm. Och vi har med oss något som du gillar. Packed Mac. Packad macka. Svartsonkers recept från hans bok. Och det är en riktig hit av med på fisketurerna. Hur många giggar utav 5 får den? Mm. Ja, det är en 5 alltså. Det är klockrent. Var det så bra som du mindes den? Mm. Mm, den här, titta på den bara. Den är otroligt fin. Men nu får vi förstärkning här. Vi ska hämta upp en tredje fiskekamrat. Tja! Ja, har vi fått förstärkning? Jaha. Här kommer en som ska visa hur man verkligen får fisk. Det är verkligen får gös. Jävlar! Vad fan har jag nu? Jag är lovar det? Att den gös. Är det rödvärd? Den är stor, den är väger 4. En självmordskräfta som simmar i 180 ner mot botten. Det vill den här gäddan ha. Perka Suprinus. Stod på en, vad ska vi kalla det här betet för, tycker du David? Ja. Lidl-godis. 2 stycken abborrar på godisriggen. Det tycker jag ändå är imponerande. Vi ser ju att den har fått lite rigoröst med huggen då. Jaha, mm. Jag är den enda som inte får fisk. Jag får lukta på abborre i alla fall. Ja, det är alltid någonting. Ge en puss nu. Idag är vi ute och kör lite gädd- och abborrfiske kombinerat. Gäddorna tar gärna också på abborrbeten. Så vi kastar små abborrbeten och ser helt enkelt vad vi fångar för någonting. Och det blir helt vanliga jiggar, men också lite såna här små hårdbeten. Till exempel den här Berkeley Dex Rippern tycker jag om att fiska så här. Väldigt enkel att fiska, man kan bara kasta och veva egentligen
Och dropparen och sådär, den rasslar väldigt mycket och lockar till sig fisken på håll. Funkar både till gädda och även de här lite mindre däcksripperna och sådana här typer av beten i allmänhet. Så riktigt kul fiske verkligen. Man kan också få gös om man har verkligt tur. Och det vet jag att framförallt Kalle är extra sugen på att fånga. Det här är ett schysst alltså. Den är fin. Vad sa vi? 5,0 tänk. Typ 5 kilo. Sen ser man undersidan här, den är ju den är tjock. Väldigt tjock. Tjock och hög. Det gillar vi. Fy fasen, vilket härligt väder vi har idag alltså. Känns som att sommaren är på G. Man kan lägga sig här och ta lite lugnt i båten. Det var lite kallt i förmiddags, men nu på eftermiddagen sprack solen upp rejält. Eller sprack himlen upp kanske man säger. Och det blev väldigt, väldigt skönt. Härligt att vara ute och fiska igen. Riktig fiskesäsong. Första kastet med en liten däcksripper, en liten rasslande historia. Smalde på en gädda. Jag trodde den var mycket större än vad den var. Även en 3 kilo så ändå en hyfsad fisk. Nu släpper vi igen och tar en till. Gärna en abborre också. Och där har man satt ett så kallat hattrick i fiske. Gädda, gös och abborre på en dag. Ingen stor gös men ändå kul. Men gösarna bjuder på riktigt hårda hugg och sen fightar nästan ingenting om man undrar vad man har på egentligen. Så kommer det upp en sån här liten rackare. Härligt! Det där blev verkligen en trevlig dag på vattnet. Ett av årets första riktigt varma, sköna, soliga fiskepass. Och det är ju extra härligt då. Det blev både lite abborre och lite gädda. Trevligt sällskap för det mesta. Tack så mycket för att du tittade på den här videon och hoppas du gillade den. Gilla och prenumerera gärna så ses vi nästa vecka. Skitfiske på er! Hej! Borde jag stänga av kameran ifall du säger något ordentligt nu? Ja, jag tror det. Okej. Okay.